Mina kära bröder och systrar, helige Paulus i fortsättningen av hans brev till första brev till Korintierna säger så att Korintierna måste lära sig att inte ge skandal till dem som är svaga i sin tro. Kanske i Sverige här är det lite svårt för er att förstå. I vissa länder finns kristna och icke-kristna. Och icke-kristna har deras gudar, eller som vi kallar avgudar. Och de brukar offra till dessa gudar. Och ibland de äter köttet och delar med sig med de som är kristna. Så frågan är, skulle en kristen äta ett sånt kött? Till exempel här i Sverige. Muslimer, när de har Eid al-Kabir, de slaktar djur. Och det är inte bara sociala grejer, det är mycket religiösa. Och skulle en kristen äta köttet om en muslim bjuder på det? Så förstår ni bättre vad Paulus menade. Och Paulus säger så här, att för honom, det är inga problem alls. Därför att han visste att det finns ingenting som heter avgudar. Men det finns gudar, eller som vi säger avgudar. Men vi vet att det finns en enda gud som skapade himmel och jord. Men för dem som tror att det finns avgudar, som är svaga, det är inte alla kristna som har starka tro på samma nivå. Några av kristna har svaga tro. Därför när du talar till dem som till exempel är som barn, man ska inte vänta sig att deras tro ska vara lika stark som de som är vuxna i sin tro, som är mogna i sin tro, utan man ska inte ge skandal. Om man vet att djuret har offrats till gudar, till Buddha till exempel, eller en hindu man, hindu familj, säger att vi har offrat till Krishna. Skulle en kristen äta det? Det är frågan. Och Paulus säger, om det finns de som tror att dessa avgudar existerar, och de tror att en kristen får inte eller bör inte äta det, jag som en kristen måste avstå för att inte bli skandal. För vad jag gör ska inte bli skandal till den som är svag. Det är vad han menar. Och därför säger han, om min deltagande i en sån fest ska leda till göra att någon kommer på fall, jag ska avstå från mat helt och hållet. Alltså, man ska inte bli stötesten för någon. Vad du gör, det kan objektivt vara inte synd. Men om folk ser på det och tror att du är synd, även om de har fel, du ska försöka avstå från det. Men det finns någonting som även Kristus säger inte att vi ska avstå från. Någonting som man kallar för farisaisk skandal. Till exempel, om någon tror att som präst jag får inte köra bil på en söndag, men jag är på väg till mässa i Ojebin, skulle jag säga nej, du vet, det blir skandal för honom? Nej. Jag ska åka iväg och jag ska fira mässan. Och det är ingen skandal. Om han får skandal, det heter farisaisk skandal. Alltså från fariserna som alltid hittade på någonting som de skulle anklaga för. Så i det här fallet, det är inte synd och man får göra det. Men när det ger sådana grejer att någon, och det kan misstorkas, måste man avstå. Det finns skillnad mellan de två.
I evangelietexten sammanfattat så säger Jesus: så som er himmelske fader är fullkomlig, så ska ni också vara fullkomliga. Vår kallelse som kristna är en kallelse till fullkomlighet. Vi skulle ta Gud till föredöme. Och innan jag gör någonting, det är bäst att fråga: vad skulle Jesus göra i den här situationen? Jesus har lärt oss vad han skulle göra. Så som fadern gör, så gör sonen. Gud låter sin regn komma till alla. Gud säger inte, de som är syndare ska inte få regn. De ska inte få sol. Nej, utan regn kommer till alla och solen skiner för alla. På samma sätt, vi ska inte neka de som ber från oss. Vi ska inte bara visa kärlek till dem som visar kärlek till oss, säger Jesus. Om vi älskar dem som älskar oss, det är precis vad alla andra människor gör. Jo, det finns de som hatar dem som älskar dem, det finns. Men generellt, även icke-kristna, icke-troende, visar kärlek till dem som visar dem kärlek. Stämmer det? Så Jesus säger att kärleken som vi visar folk ska vara vikarlösa kärlek. Det är en sån kärlek som inte kräver någonting. Och han säger att vi ska inte hämnas. Vad han menar är att om någon slår dig för en enda kind, du ska offra den andra. Vad betyder det? Även Mahatma Gandhi torkade det på bröstet. Mahatma Gandhi sa att lex talionis är inte bra. Tand för tand, öga för öga. För han sa öga för öga skulle göra att vi alla blir blinda. Utan om någon slår mig, jag skulle vilja förlåta. Är det lätt att förlåta? Nej. För vi är produkter av kulturen som inte lär oss att förlåta utan att hämnas. Därför som en kristen måste jag alltid ha Kristi ande inom mig. Och det bara när Kristi ande verkar inom mig kan jag göra vad Kristus säger. I denna heliga mässa ber vi att Gud ska lära oss varje dag att ta Kristus till föredöme och bli fullkomliga så som han är fullkomlig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.